Man undrar ibland vad svenska folket tänker. Alla har ju sett det här vansinnet om gymnasielagen och vad det har betytt för svensk säkerhet och oroligheter och vilka enorma kostnader de här som har kommit ifrån Iran och ljugit sig in i samhället och sagt att de är afghaner. Många av dem har aldrig ens varit i Afghanistan. De skulle inte klara av att hitta Afghanistan på kartan. Flera av dem pratar inte varken språk eller har någon som helst koppling till Afghanistan. De har ju bott i Iran hela sitt liv. Det förstår inte Sverige och svenskarna. Det är en webbsida här som heter flyktingamnesti.se. Håll ihop Sverige. Ja, men det är ju det vi försöker göra. Det är därför de här inte ska vara i Sverige. För de har ingenting där att göra. De kommer aldrig anpassa sig. Kommer aldrig flytta in i samhället. Det finns inte. Men det förstår inte de här gökarna som har den här webbsidan. Vi kräver permanenta uppehållstillstånd för alla Sveriges ensamkommande ungdomar. Jag håller med fullständigt. Ge alla ungdomar uppehållstillstånd. Det blir noll uppehållstillstånd. Det här är vuxna ankarmänniskor i medelåldern som har åkt från Iran till Sverige. De flesta av dem är från andra länder, men givetvis som har hängt på gräddtåget. De har ingenting med Afghanistan att göra. Den här kostnaden för det här, samhällskostnaden är en sak. Den direkta kostnaden är astronomisk. Det är så mycket så att det går inte ens att räkna nollor. Det handlar inte om vi och dem, det handlar om oss. Nej, det handlar om er som vill att vi svenskar ska betala det här kalaset. Ni betalar väl ingenting. Nu har vi öppnat en namninsamling för enskilda att skriva på. Kräv permanenta uppehållstillstånd för alla Sveriges ensamkommande ungdomar. Sverige har inga ensamkommande ungdomar. Sverige har lyxturister som åker hit och försöker komma in i det svenska bidragssamhället. Sedan tar hit sina familjer. Ingen behöver jobba mer i resten av sitt liv. Många av Sveriges ensamkommande ungdomar som sökt skydd från krig och förföljelse har väntat på asyl i flera år. Jag visste inte att det var krig i Iran. Det är någonting nytt för mig. Jag ska faktiskt gå in på Google och kolla var de krigar i Iran. Sveriges omänskliga behandling av dessa utsatta unga i form av bland annat godtyckliga åldersuppskrivningar. Det är normalt att vara flintskallig och ha skägg i 15 års åldern om man kommer ifrån Iran. Det här splittrar familjer, lämnar irreparabla skador i hela det svenska samhället. Jag håller med fullständigt. Det här skadar det svenska samhället nog så in i helsike med våld, våldtäkter, kriminalitet, pengar som skulle kunna läggas på fattigpensionärer, på svenska uteliggare. Nej, istället går det till välbeställda iranska medelålders män som har tagit sig till Sverige med människosmugglare, alltså betalat och haft råd att betala en förmögenhet. Sen kommer det lite roligt här. Dessutom behöver vi alla ungdomar i vården, omsorgen, servicenäringen och många andra yrken där det redan idag råder brist på arbetskraft. Amnesti är den enda rimliga lösningen för alla. Vi ska alltså ha barnarbete. Vi ska importera barnarbete. Det är ju vad de säger. De här ska in och jobba. Jag trodde barnarbete var slaveri och olagligt. Men man motiverar det här med att de ska jobba. En ytterst utsatt grupp. Generella missförhållanden som det ensamkommande har utsatts för. De har alltså utsatts för saker fast de kommer till Sverige och får allting gratis. Bland annat den tillfälliga begränsningslagen. Bristande rättssäkerhet i asylprocessen. De får alltså inte ljuga hur mycket de vill. Bristande landsinformation om det är ett land dit utvisningarna sker. Jo, men säg du att du är från Afghanistan så utvisar vi till Afghanistan. Sen att du har bott i Iran hela ditt liv, det är ju på grund av att du har ljugit till svenska medborgare.
Hade du sagt Iran där du och din familj bor, då har Sverige säkert bjudit på en flygbiljett hem till Iran. Dessutom har de ensamkommande som grupp drabbats av godtyckliga åldersuppskrivningar. Ja, det är ju normalt att vara flintskallig och ha skägg i 14-årsåldern. Rättsosäkra medicinska åldersbedömningar. De är väldigt rättssäkra när man åker runt i världen och kollar att det inte sker barnarbete. Det gör man i Asien, det gör man i Afrika. Då gör man de här rättsmedicinska åldersbedömningarna. De räknas som 100%. Vi kan även åldersbestämma en mumie som är flera miljoner år gammal. Den oklara gymnasielagen och oacceptabla väntetider, den sista håller jag med om. Hade vi inte släppt in de här lyxturisterna så har vi inte behövt att ha några väntetider. Vad har vi mer här om det här? Ni kan ju gå in på hemsidan och titta. Den heter ju flyktingamnesti.se. 92% var pojkar. De är nu inte ungdomar längre, utan de är pojkar. Pojkar är ju barn och de ska då jobba i vården. Nu är det nästan komiskt här, va? Att pojkar klarar resan bättre än kvinnorna och det är lättare för pojkarna att få jobb så de kan skicka hem pengar till familjerna och flickorna. De flesta av de här har ju familj och barn. De kommer ju efter sen som, vad heter det, anhöringsinvandring. Och det är ganska kul att 14-åriga pojkar vill ta in sin fru och sina 10-åriga barn. Han började ganska tidigt. Jag ska avsluta nu om jag hittar det. Jo, våra ambassadörer, de har ju ett helt gäng med såna här godtyckliga, ja, vad ska man kalla dem för? De vill ha media, jox, jag kallar dem för idioter. Anders Wijkman, KG Hammar, Thomas Hammarberg, Agneta Pleijel, jag kan inte ens säga, Betlehem Isak, Dan Israel, Karin Nyman som de då måste skriva, dotter till Astrid Lindgren. Astrid Lindgren vänder sig i graven om vad som har skett, det är jag helt säker på, med hennes trygga Sverige och hennes barnböcker som i stort sett bränns och förbjuds på bibliotek. Det missade hennes dotter. Sen finns det en del helt drös till med sådana här godhetsryttare. Jag tycker så här, alla de här ambassadörerna och de här andra som är med på den här sidan, de får gärna ta hand om det här. De får betala för kalaset. De får stå för bostad, mat, advokatkostnader, allt vad det kostar. Det är upp till dem. De har ju helt rätt att få kräva att folk ska komma in till Sverige och bo i Sverige. Det är fritt land. Men de får stå på kostnaden. Jag vill inte stå för kostnaden. Jag vill inte lägga en spänn på 15 000 lögnaktiga, ljugande, iranska medelålders män som ska komma in och bete sig som fan i Sverige och sen ska betala för det. Jag känner några av dem. Det finns bra folk i alla grupper. Men man tar sig inte in i ett land med snyfthistorier och lögner. Då har man förbrukat sin asylrätt redan innan man har passerat gränsen. Det står jag för, det tycker jag och det tycker många med mig. Så låt de här som håller på att vurma för det här betala. De får stå för konsekvenserna, de får ta hand om det här och så får vi andra ta hand om det vi vill ta hand om. Jag vill hjälpa svenska uteliggare, jag vill hjälpa svenska fattigpensionärer. Det ligger mig närmast till hjärtat. Jag vill också få ordning på svenska skolor som tack vare det här vansinnet har blivit totalt förstört. Barn är viktigt, utbildning är viktigt. Utbildning i Sverige ska ske till svenska barn. Ha en jättefin kväll så hörs vi ut med vägen. Hej!